Hej och varmt välkomna till vårt seminarium om regional bostadsplanering. Jag heter Ulrika Gerhardts och är regional utvecklingsdirektör. Och som ni såg här i vår film så är vi här därför att vi ser att människor idag rör sig ju givetvis inte längre bara enbart inom en kommun, utan vi rör oss i ett mycket större perspektiv. Vi har arbetsmarknadsregioner som inkluderar många kommuner och som även går över regiongränser. Och då behöver man se hur vi kan planera för ett samhälle där människor både kan röra och förflytta sig, leva och bo och verka på en större geografi. Och när vi tittar på detta så ser vi också att vi i Skåne sedan 2005 har arbetat med regional fysisk planering tillsammans med kommunerna, och att detta har gett väldigt god effekt. Och det har haft effekt inte bara på själva infrastrukturplanering och bostadsbyggande, men även på den regionala tillväxten. Så det här lagförslaget som ligger kring regional fysisk planering tycker vi är väldigt, väldigt spännande. Och jag skulle vilja bjuda upp Alf Karlsson som är statssekreterare och har tagit fram det här lagförslaget. Och du ska få lov att först ge oss en inblick i vad innebär det här förslaget och vad kommer det innebära för regionerna. Och sen ska jag ställa lite frågor. Men varsågod, tack, scenen är din. Tack så mycket. Hej, jag heter Alf Karlsson. Jag är statssekreterare på bostads- och digitaliseringsminister Peter Eriksson. Och det här är ett tillfälle för mig att fördjupa mig lite grann av de lite mer nördiga delarna av det vi håller på med, nämligen planering. Så här, jag tycker det är något av det roligaste som finns. Jag ska villigt erkänna det. Jag tror att en del av er också gör det. Men det var inte där det började för oss. När jag och Peter satt och pratade om bostadspolitik så här för ungefär 2 år sedan, när Peter hade tillträtt och vi började jobba tillsammans, då handlade det om vi nu ska jobba med bostadspolitik, vi ska se det här som stort som smått, och mitt i allt så hade dessutom de här bostadspolitiska samtalen som vi hade brutit samman, och vi skulle försöka ta några stora steg vidare. Då började vi se så här, men okej, bostad. Vad är bostad? Hur berör det oss? Vad handlar det här om? Vad är det som påverkar allting? Och så kommer vi fram, landar vi, men bostaden är liksom ett av de absolut mest fundamentala, grundläggande behoven som finns. Det är kommunerna där vi bor som ska planera för det behovet och ta hand om det. Och sen var nästa fråga, och tyckte vi att det hade fungerat särskilt bra? Nej, det tyckte vi inte. Och det var en bild som vi delade med faktiskt alla de riksdagspartier som var med i de samtalen, att den här långsiktiga planeringen för bostadsbyggandet, det hade liksom gått ganska mycket så där i Sverige, även om det just då var på väg upp och vi nu har haft en väldigt positiv trend på sistone. Allt det handlar om planering för bostadsbyggande, men det handlar ju om att se den här, liksom, när jag blir äldre, när min son blir vuxen, han ska flytta hemifrån, då vet att ja, det finns en struktur där som tar hand om att det finns en hyresrätt, en bostadsrätt eller en bostad för särskilda behov som möter honom och hans behov. Att den här bostaden finns i en omgivning som är hållbar. Det är en schysst bostad i en social ekologisk kontext där vi klarar klimatutmaningen, där vi klarar de sociala utmaningarna, där vi vet att det finns liksom hållbar infrastruktur bra nära bostaden. Den här bostaden, den ligger nära service, andra viktiga funktioner. Det finns vatten, el, allt annat det som är viktigt för att man ska trivas och må riktigt, riktigt bra. Allt som omhändertas inom en planering. Fast det är liksom inte så vi brukar säga. Utan man brukar ta fram en översiktsplan, en detaljplan och olika regionala instrument. Men på totalen så är det här precis det handlar om. Planera för ett bra samhälle för människor. Och vår slutsats det var att det var ju inte så bra
överallt i hela Sverige. Väldigt olika förutsättningar. 290 kommuner, 21 regioner och län som inte liksom riktigt når fram alla gånger riktigt bra. Och på bästa möjliga sätt. Många vill ju jätteväl men har inte de bästa förutsättningarna. Så då gick vi tillbaka till så. Vad är det för underlag vi har? Bostadsplaneringskommittén, tänkte vi. Wow! Parlamentariskt tillsatt kommitté i enighet levererar ett förslag om en sammanhållen regional fysisk planering. Titta på vad innebär det här för någonting? Och så landade vi att, ja men just det. Det där var liksom en av pusselbitarna för att nå dit med den här sammanhållna planeringen kring människorna som vi vill se. Nämligen från ett regionalt perspektiv. Hur man tar ett större grepp än som bara är översiktsplanen som är det största på det kommunala perspektivet. Du tänker större och ser hur kollektivtrafiken hänger ihop med infrastruktur, hänger ihop med det långsiktigt som arbetskraftsregionerna, hänger ihop med det rörliga friluftslivet, med naturvården, rörelsemönster som är kanske betydligt större än bara över arbetskraftsregionen. Eller för att tänka liksom Skåne, tänk Greater Copenhagen. Det är rörelsemönstret. Det är inte jag från mig till jobbet. Och det var det som bostadsplaneringskommittén de föreslog. Att vi skulle i Sverige ha en obligatorisk regional fysisk planering. Det skulle vara obligatoriskt för alla regioner eller landsting i Sverige att ha det här likartad reglering, se hyfsat likartat ut och så skulle man väva ihop de olika planeringslagen i en och samma lag och få det här som en sammanhållen enhet. Men nu är inte Peter eller den här regeringen så lagd alla gånger för att ta så här helhetsgrepp där vi tvingar in alla i samma former. Och det är verkligen inte jag heller. För Peters del så blev det viktigt att säga okej, vilka regioner, vilka landsting har förutsättningar för att ta ett sånt här ansvar? Vilka är det som kan driva utvecklingen? Så då landade vi i, och det är det som är det förslag som finns nu, att en sån här sammanhållen regional fysisk planering, den ska vara frivillig, inte tvång. Det är grunden. Men vi såg att det fanns ett antal aktörer som gick, hade gått före. Stockholms läns landsting har under väldigt lång tid haft det här och som en obligatorisk planering. Dumt att ändra på den. Fortsätt med det. Och det tror jag säkert att Gustav kommer komma här senare och prata om RUFS och vad det innebär. Men vi såg också att Region Skåne var ju i princip redan där, ja, gjorde det här arbetet redan, ja, då var det också lämpligt med det remissutfall så som vi hade att Region Skåne skulle vara en ytterligare en så här obligatorisk planeringsorgan som också skulle få det här som ett tvång. Frågor har ställts om varför inte fler? Nej, dels därför att remissutfallet, när vi tittar på alla olika remissinstanser hade tyckt och tänkt, så fanns det inte, det fanns inget stöd för att det skulle se likadant ut i hela landet, för att alla skulle få det. Men det fanns stöd för att några skulle få det. Och till syvende och sist så handlar allting också om finansiering. Att öka staten, ett åtagande om staten säger genom lag att ni måste göra saker, ja, då måste staten också komma in med pengar. Och i det här fallet så fanns det liksom inte förutsättningar för det. Men det har funnits förutsättningar för att se liksom vilka är där, vilka är redo. Stockholm, Skåne. Så det vi har nu, det är en proposition som ligger i riksdagen. Som har tagits emot av riksdagens partier, tycker vi, på ett väldigt positivt sätt. Det finns lite avvikande synpunkter på, det är just det här, är det två som ska gå före eller är det fler? En väldigt så här positiv känsla ändå, liksom en bred uppslutning kring att ja, Sverige behöver ha en regional, samlad
regional fysisk planering, den behövs. Och sen kommer vi ha lite diskussion kring exakt i vilken takt ska det här ske. Men för vår del så är det här ett, så vill ju vi från regeringens sida att det här ska nog gå ganska snabbt, hoppas vi. Vi vill verkligen att så många som möjligt ska kunna komma in, få de här planeringsmöjligheterna och ta det här samlade greppet. För som jag sa, det handlar om min bostad, att sätta bostaden i ett större sammanhang och få den att bli så bra som möjligt. Den möjligheten vill vi ge till alla i hela Sverige. Men vi tror att det ser lite olika ut. Det är inte samma sak att säga att Region Skåne håller på med regional fysisk planering. En region som då har jobbat med sin målbild under en väldigt lång tid och har ett långsiktigt strukturerat arbete. Som landsting som nu från 1 januari kommer att få jobba med de här sakerna. Det är lite olika saker som det handlar om. Vi vet att det finns ett brett stöd, en stor vilja att gå dit. Ja, nu finns den möjligheten. Alla kan vända sig till regeringen och säga hej, vi skulle vilja ha den här möjligheten. Vi vill också jobba så här brett, ta de här stora dialogmöjligheterna. Så det är en möjlighet som finns som vi nu har skapat för alla. Men det innebär inte att vi samtidigt säger att kommunernas ansvar försvinner eller minskar. Kommunerna fortsätter ha sitt ansvar. Länsstyrelserna fortsätter att finnas med som en viktig regional aktör. Men det som är viktigt för oss är att regionen nu träder fram, säger vi finns här. Vi tar ett samlat fysiskt regionalt ansvar. Vi väver ihop kollektivtrafik, infrastruktur, el, vatten, naturvård, ser resmönstren och sätter in mig som individ i ett mycket större geografiskt sammanhang. Det är det förslaget som vi har lämnat till riksdagen. Det kommer behandlas efter valet. Det kommer träda i kraft 1 januari 2019. Och vi tror att det är en pusselbit som kommer leda fram till att vi tillsammans med allt annat får en bättre planering så det byggs bättre, fler bostäder och vi skapar bättre samhällen. Tack. Tack så mycket, Alf. Vi ska få möjlighet att ställa några fler frågor till dig om en liten stund. Och under tiden så tackar jag dig. Tack. Och så hälsar jag Åsa Bjälkeby, som är från Tillväxtverket, enhetschef för regionala näringslivsutvecklingsfrågor. Och den här propositionen och det här arbetssättet, vi tror på regional nivå att det kan ha en viss effekt för vårt regionala utvecklingsarbete. Och jag är lite intresserad, hur ser ni på Tillväxtverket på detta? Och vad finns det för möjligheter i det här lagförslaget som kan bidra till ytterligare regional tillväxt? Ja. Tack för att jag får komma hit. Jättekul. Vi på Tillväxtverket var ju såklart, vi var för en regional fysisk planering i alla län kopplat till bostadsplaneringskommittén och ser stora nyttor med en fysisk planering och också den effekt som Region Skånes arbete hittills har gett. Det inspirerar både oss och flera andra regioner som vi jobbar nära tillsammans med. Men jag tänker att det regionala tillväxtarbetet baseras ju väldigt mycket på de regionala utvecklingsstrategierna. Det är de som ger riktningen och vägledningen för olika utvecklingsaktörer att bidra i det regionala tillväxtarbetet. Och på så sätt, och bredden av frågor i det regionala ansvaret är ju jättestort. Det är allt från kompetensförsörjning till innovationssystemet till transportfrågorna, bredband, kommersiell och offentlig service. Ja, men det slutar ju liksom aldrig. Och alla de frågorna kan ju ge avtryck i den fysiska miljön på olika sätt. Så därför på motsvarande sätt då med rusen att skapa en riktning i hur ska de här strukturella fysiska sambanden utvecklas för att vi ska nå målsättningarna med rusen? Det känns bara naturligt och det tror jag att alla regioner behöver jobba med. Mm. Finns det några farhågor med det här förslaget? Eller någonting som... Alltså jag tror att
A och O är ju den här liksom dialogen och den gemensamma målbilden och förmågan att få aktörerna att jobba mot samma håll. Och ifall inte det uppnås så kommer ju det här såklart inte att ge effekt. Mm. Men däremot så känner jag att både nu som förslaget är då med Skåne och Stockholm, där finns ju den här långa traditionen och mycket är redan på plats. Men jag tror att det är liksom lärdomen och erfarenheten som fler regioner behöver också ha med sig. Mm. Men sen är det såklart, alltså jag tycker att det är en liten farhåga med att vi nu kommer att ha lite olika mandat i det regionala utvecklingsansvaret, om vi tittar på nationell nivå då. Och vad kommer det att leda på lång sikt? Mm. Där kan jag se några orosmål. Mm. Jag vet, när vi pratade lite tidigare så nämnde du ordet helhetssyn och sa att det är viktigt med helhetssyn. Varför är helhetssynen viktig i det här perspektivet? Ja, men dels tänker jag att idag är ju ansvaret så delat, alltså ansvaret för samhällsplaneringen och offentlig service åligs på kommuner och staten, medan då ansvaret för det regionala tillväxtarbetet och den regionala utvecklingspolitiken finns på regional nivå. Så därför behövs ju den här liksom helhetssynen för att vi ska nå gemensamma nyttor. Och att strategier och planer faktiskt synkas ihop. Och det tror jag man kan åstadkomma med en regional fysisk planering i större utsträckning än vad vi kan idag. Om nu detta går hela vägen och vi sitter här med en ny lagstiftning. Hur ser du att Tillväxtverket kan vara en del i att stötta den här processen framåt? Mm. Vi stöttar ju såklart det regionala tillväxtarbetet generellt, ja. Så det är ju naturligt. Men sen har vi också under ganska många år nu haft en verksamhet som vi kallar en tillväxtskapande samhällsplanering, där alla de här frågorna kring bostadsförsörjningen och transportinfrastrukturen och näringslivsutvecklingen och de attraktiva miljöerna för boende, att man liksom ska trivas på platsen, inryms. Och där ser vi ju bara att vi än mer kan bidra med både kunskap och arenor och stötta på i de här processerna. För det tror jag behövs. Vad tror du det innebär för näringslivsutveckling? Alltså, och då tänker jag, regionerna och kommunerna jobbar ju med näringslivsutveckling, men det är företagen som finns i våra regioner som är de aktiva parterna. På vilket sätt kan vi involvera företagen i detta på ett positivt sätt? I planeringen? Ja, men där tänker jag att både alltså utifrån den kommunala planeringen att tydligt involvera både medborgare och företag i vad har vi för behov och hur ser det ut, och där den här regionala rumsliga bilden då kan ge även kunskaper om hur ser det ut på andra sidan kommungränsen och regiongränsen och hur stort vi nu vill dra det. Men att där komma in i de processerna, i samtalen, i att synliggöra näringslivets behov, det är ju A och O. Det tror jag att de verkligen, nu är det svårt att involvera företagare på möten och sitta så, men jag tror ändå att de här analyserna kan visa de behoven. Ja. Jag tror att man kan ta som ett exempel, så i Region Skåne så 2014 så hade vi en situation där det var bara ett fåtal kommuner som byggde bostäder. Och vi såg att här behöver vi verkligen ta krafttag och göra någonting gemensamt. Och då startade vi Svensk bostadsnätverk. Där ingår kommunerna, där ingår regionen, där ingår länsstyrelsen och så ingår byggsektorn och liksom, de företag som är intresserade av att bygga bostäder. Och där märktes väldigt mycket i de dialogerna att hur ska vi våga satsa i den här kanske mindre kommunen när vi inte vet hur infrastrukturen kommer att se ut runt omkring och hur länkar vi detta samman. Idag så byggs det i alla kommuner i Skåne. Och det är en direkt effekt av strukturbild Skåne, att man faktiskt ser att man vågar satsa när man ser vilka möjligheter det finns långsiktigt. För du lägger inte en investering som du ska kanske ha en avkastning på 20-50 år om du inte vet att hur det hänger ihop med resten. Men det tror jag är jätteviktigt, just det här att den sampratade regionen och de gemensamma visionerna och gemensamma riktningen kommer ju både liksom att kunna borga för privata investeringar men även statliga investeringar såklart. Det finns en sån potential. Ja.
självklart. Mm. Stort tack säger jag till dig, Åsa. Tack. Och vi ska gå vidare, för det är så här som vi har sagt att det här är inte någonting som man på regional nivå sköter själv, utan detta är ett sätt att arbeta och handlar om att ha en mycket god dialog med kommunerna, för det är ju där bostadsbyggandet faktiskt sker. Och då skulle jag vilja bjuda upp två politiker, kommunstyrelseordförande Meri Wassberg från Wassberg för Haninge kommun och Patrik Åberg från Östra Göinge kommun. Varmt välkomna, ni ska få varsin mick. Jag ska säga så. Ja. Ja, när ni hör det här om regional fysisk planering, blir ni inte jätterädda? Tänker nu kommer de att ta över. Eller hur känner ni? Alltså, jag är ju kommunstyrelsens ordförande i Haninge. Mm. Och i Stockholms län har ju landstinget jobbat med regional planering väldigt länge. Mm. Så att jag tror att det här kommer inte innebära speciellt stora förändringar för oss. Och jag tror att det är viktigt att man har en bra och god dialog. Därför att det är ju vi kommuner som så att säga, ska se till att det sen också händer. Mm. Det som är fördelen, tänker jag också, det är att när man pratar om en gemensam regional planering på det här sättet, så tar man ju om hand om frågor som både handlar om den hårda infrastrukturen, där vi är beroende av att landstinget gör det landstinget ska när det gäller kollektivtrafik till exempel. Och landstinget är också beroende av att vi som kommuner ser till att driva på så att vi får fram bostäder på de platser där kollektivtrafik redan finns och där det är enkelt att bygga ut och så. Och sen har vi hela paketet med den mjuka infrastrukturen också, när vi till exempel pratar hälso- och sjukvård. Så att, alltså, det handlar ju om att hitta ett bra samspel där liksom våra behov och uppfattningar från kommunerna samlat bygger en bild av hur regionen på bästa sätt kan utvecklas. Vad säger du, Patrik? Jo, alltså, jag håller helt med. Alltså, i Skåne har vi jobbat med strukturbild sedan 2005, tror jag. Mm. Och vi i Östra Göinge har varit väldigt aktiva i det arbetet, för att vi tänker så här att vad kan vi i Östra Göinge bidra med till Skånes utveckling? Mm. Och där tror jag att vi tänkte inte riktigt så tidigare, utan det var mer vad kan vi få av regionen, vad kan vi få av alla andra, istället för att säga här är vi kan erbjuda det här, och då måste vi också samplanera. Och framförallt det här att i Skåne så har vi ju med det här arbetet fått ihop en helhet där Skåne har blivit mer ett än vad det var tidigare. Mm. Alltså, om man går tillbaka 20 år, så om vi hade haft höghastighetsdiskussion då, så tror jag inte vi hade landat där vi landade nu. Mm. Det är väl ett mycket enkelt sätt att kunna sy ihop en hel region med 33 kommuner och en region. Så jag tror att det är nycklarna för en fysisk planering. Mm. Sen är det också en bra kunskapsbank som finns nu, där Region Skåne jobbar fram olika rapporter som vi sen kommunerna kan använda oss av i vår fysiska planering, eller hur vi utvecklar våra byar, städer eller orter. Så att det där tror jag med att det är viktigt att lyfta fram, att just det här med kunskapsbanken som finns. Det finns ju hur många rapporter som helst som våra tjänstemän, framförallt de mindre kommunerna, aldrig hade kunnat liksom, så att säga, grotta ner sig om inte det här hade funnits. Mm. Nu har ju både liksom Stockholms läns landsting och Region Skåne jobbat på det här sättet under ganska lång tid, liksom långt innan vi fick den här möjligheten rent lagställd. Om vi nu tittar på att det blir lag, vad ser ni att det krävs för att det här ska bli riktigt bra framöver? Vad är det, på vilket sätt behöver vi samarbeta, eller vad är det som behövs för att vi ska göra detta ännu bättre? Så jag skulle säga att det krävs nog att vi fortsätter med en hög grad av ödmjukhet inför våra olika roller, trots allt. Och jag kan ju se i Stockholmsregionen vad betydelsefullt det är också, när man pekar ut ett antal regionala stadskärnor och liksom för en uthållig dialog omkring hur vi i kommunen ska kunna möta det och vad det innebär. Så att jag tror att dialogen är det som det ställer stora krav på, och en ödmjukhet från båda parter. Och sen tror jag att det finns, vi har ju, så att säga, Stockholm och Skåne har ju jobbat med det här nu, så jag tror för oss tror det mer liksom, så att säga, det är nog vi som har drivit fram den här lagstiftningen. Så
För de andra så tror jag att det handlar om mod att, så att säga, både då från de som är region- och landstingspolitiker också till kommunerna, lite grann som du säger, men också att våga göra detta, för det är ingen, så att säga, det finns inga dimridåer, det finns inga minfält i detta, utan här gäller bara modet att säga okej, nu ska vi göra detta tillsammans, för det är verkligen tillsammans vi ska göra det. Det är inte en ny, så att säga, aktör som ska in och bestämma hur en detaljplan ska se ut i Östra Göinge kommun. Det är inte så, utan det är vad är den långsiktiga vägen för den här delen av landet, var man nu än befinner sig. Och då är det de aktörer som faktiskt finns på plats, och där är kommunen såklart en viktig part, men också regionen. Och det finns säkert andra också man kan lyfta in, länsstyrelse och annat, beroende på vilka, var man är, vilket uppdrag. Nu har ju Region Skåne ett annat uppdrag än Stockholms läns landsting till exempel. Så att, här tror jag att man får hitta det här modet att våga och testa gränser, tycker jag är alltid trevligt. Vi hörde ju, Åsa nämnde ju här innan, att det enda som hon tyckte var lite oroväckande var att, eftersom det inte är alla regioner, och vi hörde även Alf förklara varför det inte är alla regioner som har fått det här uppdraget på man säger, regional nivå i vårt, när alla regioner samlas, så ser vi att de här modellerna som används i Stockholm och Skåne har fungerat väldigt väl för utvecklingen och har en positiv effekt på det regionala utvecklingsuppdraget. Så vi vill ju egentligen att alla regioner ska få den möjligheten. Hur kan vi tillsammans, tänker jag, regioner och kommuner, hjälpas åt för att fler regioner ska få det här uppdraget? Alltså jag har varit ute och pratat bland annat för Smålands kommuner. De har en årlig konferens där jag och min samhällsbyggnadschef har pratat om just det här med samhällsplanering. Och då nämner vi alltid det här med strukturbildsarbetet i Skåne. Hur vi har jobbat och hur vi var delaktiga i det, istället för att man sätter sig ner och så säger, jaha, nu ska regionen planera. Ja, men då måste ju vi vara där så att det blir rätt, om man säger. Så därför tror jag att alla kommuner måste vara engagerade, så att det inte blir så att nu ska någon annan göra detta. Nej, det är ingen annan. Det är vi. För vi är också medborgare i regionen. Det är inte så att vi i kommunen, vi bor här, och sen så regionen, det är en annan, så att säga, areal någonstans. Nej, men det är vår mark också. Och därför måste vi tillsammans hjälpas åt för att få den bästa utvecklingen. Och där vill jag liksom bara återigen trycka på att Skåne har enats nu sista åren, och det känns väldigt bra. Ja. Sen ska man ju vara ödmjuk inför framtiden om att hur länge vara detta. Men jag tror ändå att det här är en fundament som har byggts nu för att det ska fortsätta. Nej, men jag tänker också så här att genom att visa och lyfta fram de goda exemplen och att fortsätta det arbetet, och precis som du är inne på, att vara ute och tala om vad det är för någonting man gör. Så det tror jag är det bästa. För att det är naturligtvis också så att, och det spelar ingen roll om det är den här frågan eller några andra organisatoriska frågor, om det liksom luftlandsätts en jättebra idé bara för att den har funkat superbra på ett ställe, så är det inte säkert att det alls kommer funka någon annanstans. Utan just det där att liksom odla fram behovet, alltså längtan till att få vara med och göra någonting gemensamt och samlat, det är mycket bättre och det är mycket starkare, och då kommer man dessutom i mål mycket fortare, även om startsträckan kanske var lite längre. För att annars finns ju risken att man aldrig kommer i mål därför att startsträckan var alldeles för kort. Så att jag tror att just det här att faktiskt prata om och lyfta fram vad är det för fördelar och vinster med att man samplanerar, för det är egentligen det handlar om. Vi i kommunerna har våra översiktsplaner, våra detaljplaner och så vidare, men samlar vi alla översiktsplaner så ser vi också vilken utvecklingspotential som finns i hela regionen, vilka krav som det då ställer på vad landstinget och sin sida gör, men också faktiskt krav på vad staten i sina delar gör, till exempel Trafikverket och så vidare. Det utkristalliserar sig och blir tydligare, det blir ett bättre underlag, och vi som förtroendevalda har möjlighet att kunna fatta mycket bättre och klokare beslut därför att vi får bättre underlag. För jag brukar säga att det finns ingenting som är så svårt som att ta kloka och bra politiska beslut om man har dåligt underlag. Och en gemensam regional planering ger oss bättre underlag och mycket, mycket faktamaterial också, kunskapsbas som du var inne på. Jättebra. Stort tack från era kommuner. Och nu ska vi en applåd. Tack. Och nu ska vi ju lyssna på den regionala nivån. Vi har hört den nationella och den kommunala. Men jag vill hälsa välkommen Meta Ivarsson från Miljöpartiet, ordförande i regionala utvecklingsnämnden i Skåne. Birgitta Södertun från Kristdemokraterna, som är gruppledare i Region Skåne. Varmt välkommen.
Och Gustav Hemming, vad har vi Gustav där? Som är ordförande för tillväxt och regionplaneringsnämnden för Stockholm läns landsting. Exakt. Välkommen. Ja, nu har vi, som jag sa, vi har hört nationella och den kommunala nivån. Jag tänker Meta, när du hör detta, vad blir dina reflektioner och hur ser du några utmaningar i det här? Mm. Naturligtvis är vi glada att man har tagit beslutet nationellt eller nu planerar att ta beslutet, för det är lite grann ändå ett kvitto av att det vi jobbar med är på rätt väg, och det har vi ju känt att det har varit. Men det är också någonstans som att man ändå går mot en plan är att det krävs ju två för att dansa tango, och det har ju ändå genom året varit två steg fram, ett steg tillbaka. Att vi har ju testat väldigt mycket i det här arbetet med kommunerna. Vår roll, vad är kommunernas roll, hur kommer vi någon vart? Och på något sätt har vi ändå ett gemensamt mål där det ändå finns liksom ett krav både från kommun och region att vi ska jobba i detta. Men med det sagt så vill jag nog ändå, som flera tidigare varit inne på, att något av det viktigaste i detta är ju vägen dit. De diskussionerna vi har gemensamt för att skapa. Det första vi har gjort i strukturbilden, det vill säga att det är just där kunskapsuppbyggnaden som flera andra har refererat till. Att vi någonstans, ska man gå åt ett håll så måste man lite veta var är vi först. Så vi har lite tagit reda på var är vi och sen lite vad finns det för vägar att gå. Och få en gemensam bild runt detta. Hur kan vi utvecklas? Och det krävs ju någonstans för att kunna samhandla. Men nu är vi lite framme vid nästa steg. Att nu ska vi faktiskt gå åt ett håll också gemensamt. Om man tar det skånska exemplet som jag idag naturligtvis kan bäst. Vi är ju 33 kommuner som ser väldigt olika ut. Men ändå med svenska mått mätt på en ganska liten yta. Och väldigt olika stora kommuner. Vi har Malmö som är en storstad. Vi har kommuner som är 7000 invånare som ligger ändå lite mer off i skånska mått mätt. Samtidigt så är det små avstånd, och genom att bygga ihop detta, vår flerkärna är att vi har väldigt många städer, men människor pendlar ju över kommungränsen. De flesta, eller väldigt många jobbar, kanske pendlar genom flera kommuner varje dag. Och där har vi en jätteklimatutmaning. Vi måste göra detta på ett smart sätt. Vi har inte råd att bygga fel längre, utan vi måste ju bygga rätt. Men det är även det mänskliga, det hela som både Alf är inne på och Patrik var inne här tidigare. Någonstans, vi håller på att glida isär även på arbetsmarknaden. Där vi har människor som har svårt att hitta jobb. Och en av de bromsande faktorerna vi ser i Skåne, det är ju att man inte kan ta kollektivtrafiken, inte levererar tillräckligt bra för att det är bristande. Och då måste vi ha någon sorts kontrakt mellan kommun och region att kan vi bygga kollektivtrafik på ett bra sätt så bygger ni bostäder nära. Och det har vi också visat i en rapport inom strukturbild att vi kan dubbla Skånes befolkning. Och Skåne är ett väldigt fint ställe att bo på. Och vi kan dubbla vår befolkning 1 kilometer från järnvägsstationer. Och det är ju fantastiskt möjligt. Men då gäller det att någonstans att om vi har ett kontrakt att vi bygger ut detta, att kommunerna faktiskt bygger nära där och inte bygger villamattor någon helt annanstans i kommunen som inte går att försörja kollektivt. Så där är det någonstans ett litet kontrakt mellan kommuner och regioner lite, att vi planerar åt samma håll. Vi har på samma sätt i östra delen av Skåne, för järnvägen är i Skåne ganska västcentrerad får man säga. Så har vi planerar ett superbussystem där vi har prioriterad framkomlighet för buss. Men det är också viktigt, och det är bland annat i Patriks kommun här, var han ute i vägen. Men det är också viktigt att kommunerna levererar tillbaka och sätter bostäderna nära. Så att man faktiskt kan bo nära det här systemet. Så att både att det finns underlag, men också att vi planerar klimatsmart på det sättet. Gustav, vad säger du? Finns det liksom, vad är de främsta goda liksom, för resultaten av det arbete som ni redan har gjort i Stockholm, och hur ser du på den möjliga framtiden här nu? Jag skulle säga det största goda resultatet, det tror jag faktiskt har att göra med kunskapsuppbyggnaden och förhållningssätten. Det bästa exemplet tror jag faktiskt är devisen bygg tätt i kollektivtrafik nära lägen. Den lanserades väl, kan man säga, i huvudsak genom RUFSen 2010. Då var den fortfarande lite i framkant. Då var det fortfarande så att tendensen ute i kommunerna var till ökad utglesning av byggandet. Och successivt under åren efter 2010 så har vi sett att det där har vänt. Så idag har vi i flertalet kommuner ett läge där man i anspråk tar mindre mark per ny invånare. Och det är ju ett mått på ökad täthet. Och vi ser också att liksom alla kommuner i sina planer trycker på just detta. Bygg tätt i kollektivtrafik nära lägen. Nu med den nya RUFSen som vi regionala utvecklingsplanen och den nya landsbygds- och skärgårdsstrategin som vi tog i juni i landstingsfullmäktige, så försöker vi också tillämpa i ökad utsträckning samma förhållningssätt på landsbygdsutvecklingen. Så att vi
det har varit lite grann en blind fläck, inte skärgårdsfrågorna, men övriga landsbygden. För Stockholm är ju Sveriges största storstadsregion, men vi är också Sveriges tredje största landsbygdsregion. Och det är också möjligt att tillämpa den här typen av förhållningssätt för att få en hållbar landsbygd. Men jag ska säga en sak, och det är att regionplanering är inte bara vetenskap. Det är inte någonting som bara för att man tar en rups, att det blir så. Det, jag skulle vilja säga att regionplanering är inte starkare än sin svagaste länk. Och det betyder att både, och det här ser jag av egen erfarenhet, både landstinget och regionen måste verkligen se till att hela organisationen står bakom RUFS. Att hela regionen stödjer RUFSens principer i sin planering. Och det här är naturligtvis alldeles i särskilt hög grad viktigt för trafikplaneringen och kollektivtrafikutbyggnaden. Men det är också från andra hållet. Det finns, går lite i vågor, och det är lite olika i olika kommuner hur man ser på den regionala utvecklingsplanen. Så det är väldigt, väldigt viktigt att jobba grundligt med förankring både internt i landstinget, regionen, och med kommunerna. Och jag vill säga att det vi har gjort de senaste 4 åren, det är att liksom faktiskt lyfta upp regionplaneringen ur en, ja, kanske 8-10-12-årig lågkonjunktur där landstinget inte har riktigt tagit, hela landstinget har inte riktigt tagit ansvar för RUFSen, och kommunerna har haft en ganska låg tilltro till RUFSen. Men de senaste 4 åren, sen jag blev landstingsråd för de här frågorna, så en av mina viktigaste prioriteringar, det har varit att liksom i varje läge trycka på landstinget måste själv med alla sina organisationer vara med i RUFS-processen. Det får inte vara ett hus vid sidan om. Birgitta, vad är dina reflektioner av det vi har hört idag? Och ser du, finns det vi har pratat lite om farhågor i det här. Liksom, ser du några farhågor kring arbetet framåt? Eller är det någonting vi ska ta med oss som gör att vi verkligen lyckas? Nej, men jag skulle vilja lyfta 3 aspekter. Och det första är ju det här att både kommuner och regioner är ju stora arbetsgivare. Och vi behöver ju attrahera arbetskraft. Så det här med att kunna bo bra och kunna pendla gör ju att vi får en bra arbetskraft till våra organisationer. Och det är ju oerhört viktigt, inte minst i hälso- och sjukvården. Och sen den andra aspekten är ju integrationen. Fler i arbete ger en bättre integration. Och det är ju en stor framgångsfaktor. Så att det ser jag faktiskt inte som någon farhåga. Utan kan vi planera bra så vi får bra bostäder, skapa fler företag som flyttar till våra regioner, så får vi fler arbetstillfällen. Och sen det sista jag skulle vilja lyfta, det är folkhälsofrågorna. Att bo bra, ha ett arbete att gå till, det är en av de grundläggande folkhälsofrågorna. Då kommer oftast levnadsvanorna av sig själv. Och har vi en god folkhälsa, vad händer då? Jo, då kan vi se framför oss att vi får minskade kostnader för vår hälso- och sjukvård. Och då har vi ju lyft ihop det som är uppdraget att vara en region, det vill säga att hälso- och sjukvården, som är den största delen av vår budget, den får sina intäkter från den regionala utvecklingen naturligtvis. Och då har vi både det regionala uppdraget som ett tillväxtuppdrag för hälso- och sjukvården, både på arbetskraftssidan, men också det här att vi får fler skatteintäkter för att kunna bedriva en bättre sjukvård i Region Skåne. Ja, jag tänkte, det är ju också intressant. Det blir ett väldigt intressant läge nu, för att Region Skåne har länge varit region, men inte haft regionplaneringen. Ja. Stockholms läns landsting har länge haft regionplaneringen, men inte varit region. Och det där kombinationen kommer bli väldigt intressant. Jag tror att det ger oss, nu ska man säga det, vår nya regionala utvecklingsplan har ett mycket tydligare genomförande fokus. Men det är fortfarande så att det kommer att finnas säkert olika engagemang i olika kommuner, hur mycket man vill så att säga lägga i gemensamma processer för att genomföra våra 9 regionala prioriteringar, där för övrigt förbättrad folkhälsa är en av de 9. Men jag tror ju att regionbildningen kommer att innebära ett väldigt bra komplement till regionplaneringen. Och tvärtom för er. Men då noterar jag ju att efter 1 januari 2019, när ni ännu inte har fått regionplaneringen, för den kommer väl kommer ni första i första? Ja. Okej, då kommer vi att vara de 2 mesta regionerna i Sverige.
Har ni någonting ni kan... kan man tänka sig att regionerna då skulle samarbeta? Det gör ni redan. Ja, det vet vi jag, samarbetar men, på många ställen. Ja. Jag tycker att det är väldigt roligt att vara här. Därför att, inte bara för att jag faktiskt är halvskåning, släkten från Harlösa. Utan också för att vi faktiskt samarbetar redan på många olika ställen mellan de tre om man säger storstadsregionerna eller stora regionerna. Bland annat för läkemedelsmiljö, miljöpåverkan från läkemedel som är superviktig fråga och annat. Och det tror jag vi har all anledning att fortsätta och fördjupa. Men sen tror jag att om jag säger allt fel på någonting också, så är det väl att de inte släppte in fler från början. Men där har de ju varit tydliga med att man vill den vägen. Och vi känner också ett tryck. Vi har ju kontakt med, vi har ett väldigt stort regionalt samarbete i många frågor som Gustav säger. Och vi känner ju trycket att det är fler som vill gå denna vägen. Så de kommer nog och söker. Så att jag tror någonstans att vi kommer inte vara ensamma så värst länge faktiskt. Utan det är så här jag tänker vi kan bjuda upp Alf på scen. Varsågod. Och Birgitta, du hade en fråga eller en kommentar, så du ska få ge den här. Jag vill bara liksom knyta an till det här arbetet som har bedrivits i Skåne när det gäller strukturbild. Den här breda dialogen som Patrik också var inne på, som har varit med de skånska kommunerna. Men den har ju också bjudit in andra aktörer som näringslivet och som den idéburna sektorn. Jag tror det är oerhört viktigt. Det är en framgång i det här att få en bra planering. Jag har en fråga till Alf, och det är lite så här, för vad händer nu? Alltså jag tänker då, i propositionen ska antas i riksdagen, och du sa första i första. Vad förväntar du dig av regionerna här? Var börjar vi? Och vi är ju redan liksom på gång, men vad är det du förväntar dig detta? Att ett leda utvecklingen, visa att här är vi två. Den ena har haft ett formellt ansvar under en väldigt lång tid. Andra fått det, men redan de facto haft det tidigare. Vi kommer leda utvecklingen. Vi kommer visa att det här inte bara är ännu ett dokument, utan någonting som faktiskt får effekt. Men också att använda det här på det sätt som Gustav var lite tydlig med, och som jag tror är den riktigt stora utmaningen, det är kontraktet mellan kommunerna och regionen. Alltså, om inte det fungerar på riktigt sätt, så att man får den här effekten som vi nu pratar om, att bygga som ekologiskt och socialt hållbart på smartaste, bästa, möjligaste sätt. Då finns det ju en farhåga att varför ska fler få det här? Varför ska fler hålla på med det här? Om man inte lyckas hos dem som redan har jobbat med det här, eller i klartext, om vi ser att det finns kommuner som struntar i det här regionalt lokala samarbetet, och trots infrastrukturinvesteringar, trots kollektivtrafik, ändå säger att den där stationen står där, vi tänker inte bygga. Och att då driva den utvecklingen och tillsammans med kommunerna visa snicksnack. Det är klart vi gör det här tillsammans. Det är klart att det här händer. Så det är väl liksom den förhoppningen. Och sen det tredje, det är också att nu tillsammans med andra regioner, för andra regioner visar att så här gjorde vi. Det här är det arbetet vi har gjort. Och hörni, de där regeringskanslimänniskorna är ganska pratbara. Vi vet hur man hanterar det här. Det är inga konstigheter det handlar om. Men sen kommer det bli en lite jobbig process på slutet. För som det här är upplagt, så behöver vi regeringen då gå till riksdagen för att utöka det här mandatet. Och vår bild är att det kanske blir till slut som det har blivit med det regionala utvecklingsansvaret. Att till slut så är alla där. Vi kom inte den vägen, men jag tror att de här två stora aktörerna nu kommer kunna leda det arbetet och få med sig övriga. Och det får bli vårt slutord. Jag är ledsen, tiden är ute. Men jag vill tacka er allihopa som har varit här idag, och framförallt våra paneldeltagare. Jag tycker att det andas en väldigt tydlig samarbetsanda, flernivåstyre, att dialog är vägen framåt, och att vi har redan tagit många steg på den vägen, och vi är på god väg för fortsättningen. Stort tack, och jag vill även säga till alla er som har varit här både idag och de som har varit där hemma och tittat på detta och varit här under veckan. Detta är vårt sista seminarium i Öresundshuset för detta året. Så stort tack, och tack till alla som har hjälpt till och all personal som har varit här. Jätteroligt att alla har varit här, och vi ses nästa år. Tack. Så.